Hej, Pöpe Manligheter. Idag tänkte jag prata om en detalj som det är ganska lätt att glömma bort när man håller på med klassiska kläder. Och det är skosnören. Ni minns kanske alla när man var i tonåren och så, och folk hade Converse-skor och man satte på röda skosnören och gröna. Och sen fanns det de här som hade stålhette skor och var ojpunkare eller ja, lite mer rasistiskt inriktade och hade de olika typer av färg på skosnören. I klassiskt härmode så byter man givetvis inte färg på sina skosnören, utan om man har en svart sko så har man svarta skosnören. Däremot är det väldigt viktigt hur man knyter skosnörerna. Och det ska jag visa idag. Här har vi två stycken skor. Jag vill säga, det är samma par skor, exakt likadana. Oxford-skor från Trickers. Det mest klassiska läst man kan tänka sig. Väldigt runda, ja, enkla, klassiska Oxford-skor. Som ni ser så är de helt lite olika ut i utstyrseln. Vad beror det här på? Jo, de är snörade på två olika sätt. Den ena snöringen till höger här, det är den mest klassiska och korrekta snöringen, som alltså bygger på att du skapar en jämn yta här. Ni ser att det bildas inga knutar eller mönster ovanpå skosnören. Och det andra här, det är korslagda knytningen. Och det här kan man ibland se att män har på sina mer formella skor till kostym eller så. Och det ska man inte ha. Den här korslagda knytningen som ni ser är mycket mindre elegant. Det ser inte alls lika sofistikerat ut. Skulle man titta på skorna skulle det vara, oj, den här skon den kostar 1000 spänn mer än den där. Bara på grund av att skosnörerna är knutna på ett annat sätt. Varför ska man då kunna knyta dem så här? Jo, den här korslagda knytningen, det är så man knyter kängor och fritidsskor när man behöver stöd för foten. Skulle du se en militärkänga till exempel som var knuten så här, skulle det kännas lite malplacé. För skosnöringen på en känga, det handlar om att den ska ge stöd åt foten och hela fotleden. Medan en vanlig formell sko, där ska den sitta så bra på foten att skosnören är mer för att knyta ihop och det är ingenting för att man behöver extra stöd för foten. Så när ni tar en formell sko, knyt den så här. Hur gör man det? Det ska jag visa senare ner i inlägget, så gör vi en bild där ni ser hur man ska göra.